Ja, kära vänner. Det lackar mot jul. Men det händer ingenting. Nej, ingenting alls faktiskt. Nej. Det verkar som att... ja. Det händer en massa saker istället. Ja, det är så det är. Men det gäller ju att se vad det är som händer. Det gäller att förstå optiken. Och det går väl lite smått med på, ja, på rätt stora håll. Ja, vida perspektiv. Liksom det verkar konstigt det här. Det är i alla fall idag. Det är en fredag. Mm. Och ja, det är den 16:e. Ja. I 12:e. Mm. 2022. Ja, och på fredagar. Ja, som alltid på fredagar så har vi ett litet fredagsmys. Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Ja, ni ser ju själva. Ni ser ju själva hur tokigt det blir på många håll när saker händer. De förstår inte riktigt det där alltså. Det gör de inte. Det är märkligt. Det verkar som att kunskapsbasen brister. Mm. Optiken måste göras mer klar. Samtidigt kan man inte ta för stora steg heller. Det går ju inte. Nej, folk måste kunna dra sina egna slutsatser. Inte minst gällande de egna känslogrundande värderingarna. Så är det ju naturligtvis. Och det här tror jag vi har nämnt återkommande faktiskt. Ja. Och det visar sig nu alltså att det kommer så här gamla talesätt. Men först ska vi göra så här istället. Att vi ska tacka för allt ni gör nu. Det är helt otroligt att se. Och ni ser ju själva exemplen som kommer upp. Och ja. Det är helt otroligt när ni kan lägga ihop saker som ni kan nu alltså. Och det blir bara bättre. Och de som vägrar, vägrar ju så, vad ska man säga. Det konvergerar inte på det sättet i alla fall, utan det är lite grann av en dåres försvarstal på sina håll alltså. Mm. Men som sagt, tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som alltid, tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och det här, att ni hjälper till med underpoddar och delar dem och så vidare. Så där. Och det är inte dumt alls alltså. Mm. Det är bra det. Mm. Och den här Free People's Movement som sagt. Omvärlden är på väg in som ni själva märker. Det här med Ericsson. Och, ja, det har ju aldrig varit tal om egentligen då. Att det skulle vara något annat än det här överrockssyndromet. Där. Det har ju aldrig någonsin. Och det kommer att bli. Precis som jag har sagt med Ericsson också. Lustigt nog. Mm. En annan sak som vi började säga, vi gnällde rätt mycket på det där med hur fan det kan vara politisk demokrati om det inte är ekonomisk demokrati. Är inte det per definition någonting som medför att den politiska demokratin korrumperas av ekonomin om det är så att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken? Mm, det kommer inte liksom, det blir ganska ovillkorligt då att bankerna styr politiken. Mm. Och om samma bankintressen dessutom kontrollerar det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet och telekommunikationsinfrastrukturen. Ja. Ja, då är det nog som det är faktiskt. Mm, det blir ju lite så. Det moderna kriget är ju vad det är. Alltså det handlar om informationshantering.
till uteslutande delar. Det måste man komma ihåg här nu. Ja. Och ja, jag har anfört också att om man så att säga släppte internet fritt då, så skulle ju det här, ja, det skulle ju gå väldigt snabbt alltså. Och utveckla samhället väldigt mycket helt enkelt. Mm. Även till rådande teknologiska utvecklingsklimat i samhället skulle göra det. Mm. Och då finns det en del i byrålådorna, det kan vi vara helt förvissade om. Mm. Vi behöver inte tveka en sekund. Nej. Och egentligen är det ju så då att det här med öppenhet och transparens, det här systemen då. Mm. Donald Trump, han lanserade något kort där igår och det slog alla mynt av där och gjorde sig lustiga över. Det var värdelöst och sådär. Han är bara ute och cyklar och känner en hacka liksom. Mm. Men var det egentligen det då? Var inte det ett insteg för optiken alltså? Mm. När det gäller digitala plånböcker. Det går inte att göra det på en gång. Alltså, det här måste man ta i steg. Så är det ju. Ja. Och guldmyntfotsentusiasterna där. Ja. Ja, det är ju så. Alltså, så länge någon tror på någonting så är det ju det de tror på. Och det är klart alltså en... Ja, guld kan man ju säga är då en lagringsenhet för värde för många människor. För de tror att det har ett värde då. Ja. Det är ju så. Mm, då kan man lagra värde. Det, men det är otroligt otympligt att konka runt på det där guldet. Ja. Så är det ju. Så är det ju. Mm. Och om man säger som så att här korrumperade systemet vi lever i då, hur ska man förhindra, då är folk nervösa nu, vadå, ska det bli digital valuta och så här då? Ja, på sikt så kommer det ju bli det naturligtvis, för alla kommer ju naturligtvis inse då att det största värdet samhället kan produceras, det är det gemensamt tagna ansvaret, det är det största mänskligheten kan, eller människan kan åstadkomma. Mm. Och förtroende är ju naturligtvis bra, eller tro då, det kan ju vara bra. Men kontroll är bra så mycket bättre, eftersom människan är hyfsat långt ifrån att kunna bli fullkomlig. Man, inte ens om man gensaxar ordentligt kommer man komma fram till det. Det kommer inte att hända helt enkelt. Människan kan aldrig bli allomfattande, den är och förblir bestående av individer då, mänskligheten. Ja. Det är ju så. Mm. Konstigt det där, va? Och digitala plånboken skapar alltså på sikt ekonomisk demokrati. Men det genom att vara transparent alltså. Mm. Och då blir det ju ett problem där naturligtvis. Ja. Det blir ju integriteten då. Tänk om alla kunde se allas ekonomi och alla transaktioner. Mm. Det är långt borta alltså. Långt borta. Mm. Men vi tar nu ett väldigt stort steg i den riktningen. På den utvecklingsbanan. Det gör vi. Och då ser vi då hur ja, man från olika mediers håll gör sig lustig över det här kortet då. Och då förstod, Olof Palme sa någonting i stil med att först ska vi införa ja, det var någon demokrati va, han sa så här. Och sen politisk och sen kanske till sist då ekonomisk. Ja. Jag vet inte, konstigt. Konstigt faktiskt. Han hade ju så att säga sin ryggsäck med sig han också. Mm. Det är inte så mycket att diskutera om faktiskt. Det är ju inte det. Och det får man ju ta hänsyn till i de här sammanhangen. Att det är liksom, det är inte så himla svart. Vi kan inte gå från det ena till det diametralt andra.
i ett steg alltså. Vi får traska lite emellan där. Det tar tid alltså. Så till vidare. Det gör ju det. Och det här med transparensen kommer ju. Och det är ju en sån detalj. Hur väljer vi att förhålla oss själva till samhället som begrepp betraktat? Ja, vad är det för någonting egentligen? Det är en samfunktion. Och då får man ju tänka på det. Att det här kan vara lämpligt för allas bästa. Det är ju det som måste verka vägledande. Och sen att massa människor vill någonting annat. Ja, då får man mala på liksom. Mm, och en del gånger så måste man faktiskt sätta ner foten och så, när folk inte vill förstå då. Utan tycker liksom att nej, men det är min rätt att vara kannibal alltså. Ja, det är ju så. Mm. Det går liksom inte att stilla acceptera eller stilla tigande acceptera vilka övergrepp som helst på mänskligheten. Det gör inte det. Och jag tror att vi i den meningen har en bra så att säga, exponent för svensk lönesart. Ett paradexempel skulle man kunna säga. Mm. När man manipulerar precis där eller där man manipulerar eller har manipulerat ska vi väl säga under lång tid alltså. Mm. Det är ju så. Och som sagt, det där kortet, det var inte så dumt ändå alltså. Men det var ju den lilla delen, det var den lilla delen faktiskt. Ja, hur vet man att man får ett bra digitalt system och inte den djupa statens digitala system? Ja, det kan väl vara transparensen alltså. Kontrollen är det handlar om då. Ja. Det ska kunna utkrävas ansvar. Mm. Vill man ha ett ekonomiskt demokratiskt system? Mm. Ja, då får man beställa upp på de premisserna antar jag. Men problemet är ju då att inte allt för ovanligt att man så att säga, men vill ju gärna tjäna en hacka själv då. Mm. Det är ju just det, ja. Mm. Och det här med den här kognitiva formateringen som vi har. Mm. Den är vad den är alltså. Den är vad den är, kort sagt. Och ja, man får väl hoppas att det är som sagt när man ifrågasätter det här utan att tänka efter då egentligen vad som innebär vad. Mm. Och det är ju ytterligt tveksamt om vi under våra livstider alltså upplever att man har kommit så långt. Men förhoppningsvis har mänskligheten kommit så långt inom kanske inte allt för många generationer. Så. Mm. Men det blir en helt annan utvecklingsriktning nu så att säga. Det blir som en avveckling av det gamla kombinerat med en utveckling av det nya. Där liksom ligger brytpunkten, inflektionspunkten i det här. Och ja, som sagt, det lyser ju igenom rätt så tydligt numera. Och i USA börjar man kunna konstatera då att det verkar vara något lurt med den här Kennedy-historien ändå alltså. Och det är ända uppe på Fox News-nivån med Tucker Carlson som har träffat någon eller talat med någon som har haft insikt eller tillgång till de här handlingarna som fortfarande är klassade då. Säkerhetsklassade. Mm. Hemligstämplade. Mm. Och alla vägar, ja, de leder ju till kärnan i den djupa staten i det här sammanhanget. Och det är ju så att säga en internationell företeelse. Och som sagt, sitter man på alla trumfkorten alltså. Mm. Då blir det ju som det blir helt enkelt. Mm. Och det är inte mycket att göra åt. Alltså CIA är alltså inblandat i den här händelsen i Dallas 63. Mm. Det var som tusan. Alltså jävla underligt. Alltså. Mm. Jag tror vi har pratat om bröderna Dallas
det tror jag. Och kopplingarna. Med allt ifrån Sullivan Cromwell till Washington-förhandlingar och Bosch-affären och så vidare. Ja, det är ju konstigt att det kommer fram nu här på sluttampen. Ja. Och som sagt, vår högsta dröm som vi proklamerade tidigt i det här, det var ju det här med ett fritt internet alltså. Då jävlar. Då inför man det naturliga ledarskapet i befolkningarna igen. Det kommer att bli helt annorlunda. Det här institutionaliserade chefsfladdret som är nu alltså. Det blir bara mer och mer dråpligt alltså. Vilket paradexempel vi har. Polisen. Den svenska polisen också. Ja, alla. Konstigt. Ja, det finns ju mycket som helst alltså. Exemplen är otaliga. Men ja, alla vill inte se det. Men man kan säga så här att utvecklingstakten i det här folkbildningsprojektet är av sån natur att ja, mess- och mejlkorrespondensen blir på sina håll inte mer trevlig utan snarare mindre trevlig skulle man kunna säga. Besvikelsen, ja, den är illa dold. Illa, illa, illa dold. Ja, varför då? Kommer det så här? Är det inte bra det här då som sker nu då? Till och med bland de som säger sig vilja alla andra väl. Kommer det riktiga? Ja. Ja. Rena ståuppkomiken. Ja, det kan man ju säga. Ja, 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 ja. Ja. Lee Harvey Oswald åkte via Stockholm. Jaha. Där han ansökte om visum och Helsingfors. Innan han hoppade av till Sovjetunionen 59. Där han, ja, några år senare gifte sig med en brorsdotter till en sovjetisk general. Ja. Ja, det är ingen kulissmakande här inte, nej, nej. Och som ingick i föregångaren till KGB, alltså, ja. Det var ju tusan så konstigt. Tusan, tusan, tusan. Och en natt. Det är som sagor. Är det inte det? Metaforer. Hela tiden. Optik. Så. Ja, jag tycker det är fantastiskt och vi har ju alltid då som sagt haft vår högsta önskan då och vad ska man säga, Donald Trump, det här uttalandet som han faktiskt kom med då, inte bara det här kortet utan en free speech policy plan för 2024. Ja. Förresten cirkulerar det en massa uppgifter om folk som har fått gå till pension och militärer och fått den där underskriven av överbefälhavaren. Ja, i flygvapnet då. Har gått till pension från. Konstigt. Stämmer det där, tror jag. Det återstår ju att se naturligtvis. Det gör ju det. Hur som helst då så Restoring Free Speech Overview alltså och helt enkelt en samling bestämmelser eller lagar som ska införas då angående och se till att internet blir fritt. Och då kan man ju säga så här om det här kommer tidigt här nu då eller kanske då är ju mainstream media stendött alltså. Då kommer det inte fungera alls. Och det finns ingen som helst anledning för någon att betala för något
som inte är beskrivningar gällande verkligheten. Det här med att ha agendor och bedriva agenda satt journalistik, det går ju liksom bort då rent funktionsmässigt per automatik. Mm. Vi började säga det här för väldigt, väldigt, väldigt lång tid sedan. Mm. Men ja, det krigvarning på den då. Det kan man ju säga. Faktiskt. Och jag tror att många, när de funderar lite på det här med hur det här internet och har fungerat. Och många förstår ju inte det än idag alltså. Men jag gör ju inte det. Det här med val, valprocesser, valfusk och så vidare. Mm. Vi får ju rösta i alla fall var fjärde år. Frågan är om det räcker så långt egentligen. Jag skulle säga att det är nästintill larvigt. Mm. Ja, men då har vi ingen... Nej, men vi har ingen chans. Alltså, det här är byggt. Hela systemet är byggt för att skydda sig själv. Allt. Det var inte så att de släppte på några bärande delar och lät dem liksom... Ni kan försöka riva det här där borta. Där är det svagt. Mm. Så var det ju inte. Nej. Vi tog upp det där med Mata Hari förra gången alltså. De som motverkar den djupa staten måste ha hållit på väldigt länge i det här. Mm. Och med avseende på hennes framgångar i, jag ska säga, ljus eller skuggan av andra eller första världskriget där då. Mm. Högt upp alltså i de här underrättelsetjänsterna lyckas hon hela tiden. Bara direkt så. Det var inte det här med att bygga legend och visserligen var det ju det så, men kom igen liksom. Vad var det där egentligen alltså? Mm. Och vi har ju vår egen lilla Mata Hari i polissvängen alltså, det har vi ju. Det är ju ingen snack alltså. Och det finns ingen som kan motsäga att Madame Staff har dragit upp det här med kameraderiet och korruptionen i polisen. Det tror jag inte någon kan säga faktiskt. Nej. Kan det ha varit själva syftet med det här? Ja, det blev ju så i alla fall. Det kan ju ingen förneka. Men kan det till och med vara så att det var planerat för att bli så? Det verkar svårt att förneka egentligen. Va? Mm. Jag tror att vi får sluta oss till att det var nog någon som hade tänkt till där. Man kan nästan säga så här. Antingen har någon tänkt till där också. Har ingen tänkt någonting någon gång någonsin. Ja. Utan det är bara slumpen som styr allting. Tur alltså. Otur. Visserligen är tur då med ja, saker. Det. När omständigheter kommer till förberedelse då är det ju tur då. Det är inte så att man förbereder sig för att eller? Nej. Ja, ni vet själva hur dumt det här låter alltså. Och det blir väldigt tydligt nu. En annan grej som är lite speciell just nu. Det har publicerats en lista då när man ska då ja, motverka glorifieringen av nazismen och såna här grejer. Mm. Och det är ju kanske inte så där populärt i alla led alltså. Mm. Det är det ju förmodligen inte överallt alltså. Det är ju rätt många som är beroende av nazismen. Ja. Och ändå så ska man säga att det verkar helt självklart att den där konstiga historien alltså med alla sina helt idiotiska motsägelser alltså. Mm. Ja. Folkstamssocialism. Ja. Ja. Folkstam. Man börjar en sån någonstans. Verkar inte det bra att veta om man ska ha en nationalsocialism. Var slutar den någonstans då? Måste man ha någon form av
idé eller teoribildning eller något sånt där om att det existerar, verkligen existerar raser då. Ja. Det bör man nog ha, ja. Och som sagt, ja, konstigt alltså. Mm. Man skulle kunna säga att de länder som har haft sådana här stambegrepp som, om vi ska kalla det för konstitutionell grund då, alltså, det har väl gått så där tror jag. Mm. De är ju rätt beroende av konflikter, alltså, det är de också. Så att det verkar liksom som hela den här konfliktsoppan är tillrädd av ett antal kockar som inte har haft det mest ädla av syften hela tiden i vart fall. Utan kanske ibland då försökt ta en liten extra slev själva rent och sagt. Till och med kanske ta hela grytan och nu är det vår gryta det här och nu får ni finna er i att vara ingredienser här. Mm. Ja. Och Sverige är naturligtvis rödmärkt i de sammanhangen. Här bekämpar vi ingen nazism. Det tror väl någon det. Det passar sig väl inte riktigt tror jag. Vad sa han, Josef Stalin? Om de här papperna gällande Raoul Wallenberg. De skulle inte lämnas ut för var det så. Mm. För de skulle användas till utpressning då av de personer som hade samverkat med nazisterna sedan långt före 1938. Konstigt alltså. Det har till och med stått i Svenska Dagbladet. Ja, på senare år alltså. Ja, ett antal år sedan men... Och tiotal kanske. Konstigt alltså. Det är ju underligt. Och Sverige vill inte att man ska förbjuda så här. Kanske de här papperna finns kvar. Kanske det finns fler papper som beskriver en massa saker. Kanske de papperna eller handlingarna eller dokumenten ligger liksom i pipen. Titta, här kommer brevbäraren på sig. Ja, det där är ju konstigt alltså. Det verkar inte så lyckat just nu. För jag tror att Ukraina-frågan handlat om det va? I typ slutande del. Det handlar om avnazifiering. Det är ju lite historiska delar i det här där kan man säga. Banderas alltså. Banderistas. Ja, de här legoknäktarna de har ju ofta sådana här konstiga idéer. Och man kan säga, är det någonting det beskriver i alla fall så är det ju det att den så att säga, moraliska och karaktärsmässiga för att säga intellektuella räckvidden eller höjden hos de här individerna, det verkar ju faktiskt man skulle kunna säga så här att underrättelsetjänsterna inte har infiltrerat dem där för 100 000 år sedan, höll jag på att säga. Men det är konstigt att de inte har gjort det. Och om de är så farliga. Och i Ukraina verkar det ju mest vara sådana där köpegossar va? Ja, gossar som tar betalt för sina tjänster. Men de har väl ingen bra så att säga rättslig grund att stå på va? De är väl illegal combatant så. Det vill säga vem som helst kan skjuta av dem i princip och gå strafffri. Ja, de finns ju liksom inte inom ramverket. Nej. Det måste ju ändå vara lite effektivt om man ska ställa till en massa skit och ha sådana där i horder. Och man har dragit sig tillbaka nu för ryskt håll. Alltså, men det är inte kanske för gott. Nej, det verkar ligga lite i pipen. Man har ju trots allt, om inte annat, för syns skull har man ju mannat upp lite där.
Det verkar kunna bli de mest spännande dagarna någonsin i veckan som kommer. 6-7 dagar framåt sådär. Och, ja, dramatiken är ju vad den är och händelserna är av den magnituden att det, ja, det kommer att påverka. Alltså antingen pågår det en stingoperation så gör det ju inte det. Och sånt som Donald Trump ägnar sig åt, det är sånt som ingår i den stingoperationen i så fall. Eller också är det ju bara nys alltihopa. Så det är frågan, man måste ju bestämma sig här alltså. Men det kommer ju allt närmare det ögonblick där alla de här tveksamma människorna, för det är många, det är jättemånga som ser och tycker åtminstone kanske att något perspektiv är alltså helt jävla uppenbart felaktigt alltså. Så där kan det i alla fall inte gå till. Det tycker ju de flesta nu i alla fall om alltid någonting. Och frågan är då när man så att säga, gör den här stora mättnadsinsatsen och det kommer en hel radda med grejer samtidigt. Man har ju så att säga ensat upp linjen alltså i UFA då, alltså utgångsläge för anfall. Det är information vi pratar om här alltså. Man klargör till och med vad en av målsättningarna i det här, det är alltså ett öppet och fritt internet. Men då har han naturligtvis satt det bakom valet 2024. Och ja, Ron DeSantis, han säger ingenting. Tänk om Ron DeSantis är med i den här stingoperationen och spelar sin roll som man ska spela den. Det bygger lite grann på att man måste tro på att Donald Trump är orangehårig och dum liksom, för att man ska kunna överhuvudtaget beakta att hålla fast vid att allt är bara en slump. Ja. Och de märker alltså, och de känner att för varje dag som går nu, varje timme som går, till och med varje minut, att det kommer nya saker. Och de förstår att, ja, och så kommer förklaringarna i kommentarer, i ingresser och så vidare, hur det här också skulle kunna vara. Och ja, det blir ett mönster av det här när man lägger ihop det. Det är mönsterbildning. Det är ju det. Alltså, det är optik. De krattar man ner sen. De tvivlande förstår det. Men de vågar inte ännu. Men snart så kommer det att bryta. Och nu är vi ju inte längre bort än att när man börjar tala om att ett öppet och fritt internet med allt vad det innebär i sin förlängning. Då är det inte långt kvar. Det är ju så att säga en av målsättningarna i det här. Och när den är ett faktum och det är rensat och klart, då kanske det mycket väl var 2024. Så är det. Men det är ju inte så att man kommer springa runt med någon religiös villfarelse om att det kommer att ordna sig själv. Utan man kommer säkerställa att det blir så. Och sen så kommer man införa regleringar för att bibehålla det så. Det är ju tågordningen naturligtvis. Och det är ju inte kanske sådär jättekonstigt. Men man kan tycka så här också. Att när det nu blir klart så här. Alltså det är liksom boxat så här. Att, ja, när man redovisar då öppet de här punkterna. Och det handlar om att ha ett fritt internet. Jag tror att det finns något sånt där memory of understanding där som han Mike Pompeo faktiskt ordnade till där med 150 länder då. Alltså, så det är väl uppe i fler nu då. Det är ju det. Och han har ju varit CIA-chef. Och Tucker Carlson som vi pratade nyss om där, han tycker då liksom att det är
dåligt som fan, alltså med CIA, och där har ju faktiskt Mike Pompeo varit med och så vidare och så vidare. Mm, så är det ju. Men det är bara för att liksom ge lite hopp till de som anser att eller Donald Trump är orange, orolig och dum, va? Det är de främsta kriterierna för hans personliga misslyckanden. Mm. Det är för deras skull de får lite hopp, alltså. Sådär. Mm. Man kan ju inte gärna säga så här, vad gjorde han där egentligen som CIA-chef? Och om han visste att det här var en stingoperation, eller kanske inte han kände till. Nej. Som CIA-chef. Kände inte till att ja, Brennan och gänget hade hållit på rätt ordentligt. Ja. Är det möjligt, alltså? Eller också är det inte möjligt, är det? Mm, då måste man spela det här, ta det i delar. Då måste man så att säga ta det här i lagom tugger. Mm. Det blir liksom inte mycket kvar att vinka på då. Faktiskt. Ja, och det finns de som inte ser skogen för att digitala samlarkort skymmer sikten för de stackarna. Ja, det är ju så. Det är ju så det är. De ser inte vad det är de ser. De förstår inte vad det är de ser. Det gör de inte. Och slutsatsen kommer ju så liksom. Mm. Och är i diametralt felaktig riktning. Mm. Det är ju konstigt, eller inte. Man kan säga att det är rätt så exponerande. Det är det ju. Det är lite grann som det här med den här eviga frågeställningen om vederbörande är så att säga imbecill närmast, eller om vederbörande är korrumperad. Det spelar ju faktiskt egentligen ingen roll om man sitter i en förtroendeposition igen, för nettoeffekten blir densamma. Ja. Det blir ju faktiskt det. Men vi är ju där vi är. Så. Mm. Så då har det mindre betydelse. Mm. Och man får väl nästan utgå ifrån då att man ägnar sig åt opinionsbildning eller upplysning eller vilket nu man väljer att kalla det, beroende på vad man har för mål med det. Ja, då är det ju vad det är, helt enkelt. Och många skjuter ju ut sig nu, alltså rätt så kraftfullt, och i förekommande fall får man nästan känslan, eller i vart fall väcks misstanken om att det här görs med fullt uppsåt, alltså. Mm. Det finns falska profeter. Det gör det. Människor som inte vill leda ner det här till individen och individens självbetraktelse. Individens självbild, individens självkänsla, egots roll inom självet, som en ögonblicksbild av själen över tid. Konstigt det där, alltså. Det vill inte ta riktigt det. Är det här för allas bästa, eller är det för en enskild? Och är det för enskild? Ja. Då är det ju som det är med självbetraktelsen. Då är den filosofiskt materialistisk. 100%, alltså. Mm. Då kan vi hoppas i bästa fall att mänskligheten blir humanoider utan känslor. Fullständigt toppen, alltså. En väldigt meningsfull tillvaro. Rolig. Ja. Njutbar. Mm. Ett liv utan känslor. Ja. Det är ju som det är. Det kan man ju i alla fall säga. Inget tutal om den saken. Ja. Och Sveriges Television då faktiskt vinner en strid om tekniken bakom sportsändningar. Och det innebär att man inte behöver betala för den tekniken. Nej. Det gör man inte. Faktiskt. Och det är lite speciellt, alltså. Mm. Det är lite speciellt.
det är rätt många rättsliga processer som undanröjdes. Eller möjligheten till rättsliga processer i alla fall. I det fallet. Ja. Det är rätt bra. Kan det ha att göra med informationshantering det här? Ja, det kan kanske det, va? Jag kan ju vara så. Kan det vara en del av det här, tror jag. Folkbildningsprojektet. Mm. De här grejerna som man ställer i ordning nu. Ja. Svenska rättssystemet verkar ha liksom inneboende problem. Alltså. Ja. Skiljedomstolen kommer ju med intressant domslut där. Det verkade som att Polen, ja, det här med investeringsskyddsavtalen, det var mycket speciellt. Alltså. Man kan säga att det var nästan rena rama expropriationsanmodan. Av telekominfrastruktur till exempel, eller telekombolag eller sådär. Ja. Konstigt alltså. Men det är ju så i de här kalltiderna när man måste över också, är det ju. Det är ju lite kylslaget på sina håll kanske. Och det verkar ju som att Eriksson helt har tappat gnistan. Och det får man ju säga alltså med en kommentar här. Och ja, herr Larsson tyckte att det är så i alla fall. Mm. Det kan nog vara till och med någonting av ett understatement. Mm. Och samtidigt måste det vara otroligt pressande för de här individerna som ska då spela den här teatern. För den här teatern måste dras ut på tiden av den enkla anledning som jag har tagit upp nu de senaste gångerna. Rätt intensivt alltså. Det handlar om folkbildning. Det är ingen idé att förändra någonting. Och människor som frågar efter lösningar. Va? Ja. Har man inte förstått problemet så är det inte så mycket finess med att komma med några lösningar. Nej, det är det inte. Och om problemet är så omfattande som det är nu, alltså globalt och sen ur hart när varje möjligt perspektiv, ja, då är det ju en hel del grundläggande kunskap som krävs för att man överhuvudtaget ska kunna göra någon bedömning i det här. Det går ju liksom inte bara att säga att idag ska vi flyga, vi hoppar från det där hustaket liksom. Ja. Mm. Man måste ha liksom någon form av referenser för att det här, någonting ska ha ett värde överhuvudtaget. Mm. Och det är ju inte jättesvårt att förstå kanske. Men det verkar väldigt svårt på sina håll, och den där ja, bilden att det är så svårt, det är som sagt, det kan ha olika grunder alltså. Ja. Och allting i en människas betraktelse utgår från individen själv alltså. Mm. Individ alltså. Det går inte att uppleva någon annans känsla, det är bara så. Mm. Och det är därför det finns begrepp som empati och sånt där. För att trassla till det här. Mm. Det är ju liksom ingen språklig förädling ur perspektivet av att det liksom gör det mer klart för människor hur tingens ordning ser ut i verkligheten. Nej. Det är ju ett jävla trasselnystan bara. Konstigt det där. Alltså. Och hela herr Freuds, man kan säga att hela 1900-talet i princip när det gäller allting är samma intellektuellt stukade och framförallt kanske moraliskt stukade anrättning alltså. Mm. Det har varit ett syfte. Det har varit ett och samma syfte på det här. Och det har aldrig funnits någonting annat. Och så länge människor är så att säga så själsligt obildade som de har blivit nu, så får man ju ändå säga att då sitter ju den djupa staten tämligen säkert i sitt bås liksom. Det är ju så. Mm. Och därför är det också så att det är folkbildning som är enda vägen ur det här. Det är så.
också. Ja, Aftonbladet hade en liten notis om de här chimpsen liksom. Ja, schimpanserna. Mm. Det brann där i natt, sa ett larm då. SOS-larm då. Och ja, konstigt det där. Räddningstjänsten är på plats och kontrollerar händelsen. Och det kan röra sig om ett automatlarm. Och räddningstjänsten är kvar, men de har inte hittat någon brand, då säger man. Och vid midnatt skriver räddningstjänsten att larmen är troligen utlöst av någon brusten ledning där av något slag. Alltså. Mm. Vad är det med de här schimpanserna? Och det cirkulerar ju massor med uppgifter där alltså. Mm, jag är det. Ja. Det militärindustriella komplexet har väl aldrig forskat på sånt där. De gör det bara, har bara gjort det på delfiner och kanske lite varg kanske. Mm. Kanske lite varg kanske. Ja. Mm. Det här med att klona och ha sig. Mm. Var fanns det inte något sånt där? Det var någon får, va? Får. Mm. Vad hette? Nej, det var en hon. Ja. Hon hette inte Donny. Nej. Dolly, va? Dolly hette jag. Mm. Ja, det var ju konstigt. Mm. Man skulle kunna säga att Dolly var genmanipulerad om man åt lite återhållsamt. Sådär, eller? Typ. Kan man ge Dolly några andra egenskaper kanske? Mm. Kan man hålla på och korsa olika? Ungefär som i växt. Kan man göra så? Det är mycket retoriska frågor här kan man säga. Skulle det militärindustriella komplexet kunna ha användning för sånt? Mm. I vapensammanhang. Eller kanske snarare till och med skulle underrättelsetjänsterna eller underrättelsetjänstkollektivet kunna ha användning för sånt. De har väl haft en liten benägenhet genom historien att iscensätta en massa utvecklingsförlopp som egentligen saknar bäring på verkligheten. Och även mera berömt som falska flaggor eller false flags då. Eller har det inte varit så? Jo, men det tror jag det har varit. Det tror jag. Och jag ska väl säga det, bara en ingivelse just så här, att jag tycker det är helt fantastiskt alltså, och att vi gör det här tillsammans nu. Jag tycker det är helt otroligt alltså, och det jobbas hårt på många fronter alltså, verkligen hårt alltså. Och det är en hel del grejer som görs och så som inte kommer fram, och det är inte liksom läge att släppa fram det. Det blir misstakt så det räcker alltså om man skulle släppa fram det. Det kan man ju vara helt säkra på. Det måste ha sin gilla gång nu alltså. Mm. Det är ju så. Men nu har vi ändå fått liksom en del av målområdet uppvisat. Så där var det fritt internet. Jaha. Inga bottar och inga factcheckers och så här. Nej. Konstigt alltså. Ja. Och det här konstiga med gensaxen som kommer igen, återkommer hela tiden alltså. Det är, ja, konstigt det där. Men inte skulle man kunna använda det i någon form av, ja, biologisk mening såklart kan man göra det, det är uppenbart. Men det var ju framställt i ett labb då, sades det i alla fall för ett tag sedan och då så. Mm. Ja. Och det här Umeå universitetet där. Mm. Knut och Alice Wallenbergs stiftelse, ja. Mm. Ja, konstigt. Var han utrikesministern där, jökarna? Mm. Var det, va? Mm. Han var det, ja. Var inte det konstigt? Vilken tid? Mm. Vad sa vi nu om utrikesdepartement och underrättelsetjänst? Var det något med det? Nej. Det var inte det, nej.
telekominfrastruktur kanske. Kanske det gällde redan från telegrafens första signal, jag vet inte. Skulle det kunna vara så? Kanske. Jag tror han slutade 17, va? Ja. Det var samma just samma år som Mata Hari fick gå ut i skogen där med 12 stycken soldater, ja. Mm. Tänk alltså. Ja. Men det är tur alltså att ingen känner någon annan. För då hade man kunnat få för sig vad som helst i de här sammanhangen. Intressant. Mm. Och det lite komiska är ju liksom att de hela tiden återkommer. Alltså det är samma personer liksom. Samma lilla kluster. Samma lilla gäng liksom. Mm. Det är konstigt. Det är... speciellt, måste man ju säga. Det måste man ju faktiskt säga. Och ja, man får ju faktiskt intrycket av att det här har varit riggat rätt så ordentligt rätt så lång tid alltså. Och förmodligen är det väl så då också, om det här har skett över väldigt lång tid, så att det kanske möjligen går något djupare än vad gemene man har kunnat förstå hittills. Mm. Det är nog en hel del saker som inte är vad de har givits ut för att vara. Mm. Så är det. Ja. Och regeringen då, om vi ska prata om vår egen lilla snutteförsamling då, som ja, det politiska etablissemanget alltså. Mm. Människorna i horhuset. Mm. Köpetöser och köpepojkar. Ja. Ja, hur är det med dem egentligen? Är det moralens höga väktare verkligen? Jag är inte säker alltså. Nej. Jag är ju inte det. Regeringen kan tvingas backa om löftet om att kraftigt sänka reduktionsplikten, rapporterar DN med hänvisning till källor. Ja, det är EUs nya utsläppskrav som sätter regeringen i en rävsax alltså. Mm. Och behålla reduktionsplikten som den är nu, eller betala miljardbelopp alltså. Ja, för att lämna EU är det väl inte tal om. Ja, vi betalar, vi betalar hellre för att jobba alltså. Är det en optik som är otydlig på något vis för någon här nu? Mm. Och vad säger det om den här regeringen egentligen? Mm. Varför kostar dieseln som den gör i Ryssland till exempel? Vad är det som gör att den inte kan kosta det här? Mm. Vad är det beror på egentligen alltså? Det kan man verkligen fråga sig. Mm. Ja, det är lite sådär. Man tycker ju någonstans att nu, nej inte nu heller, nej. Precis alltså. Och enligt, ja, tidningen då, så kan regeringen nu vara på väg att svika det här löftet. Även det löftet alltså till och med. Ja, regeringen har nog lovat saker som man inte riktigt förstod vad de innebar, säger en källa till Dagens Nyheter alltså. Men, jaha, de gjorde inte det, nej. Ja, de är ju så dumma de här politikerna. Mm, och befolkningen i gemen är ju faktiskt smartare. Så är det ju. Men allvarligt talat, är det någon jävel som fortfarande tror att det är så? Befolkningen lever under allt snävare ekonomiska ramar, samtidigt som de jättedumma politikerna numera har löner som rockstjärnor hade förr i tiden alltså. Ja. Ja. För ett exempel, även rockstjärnor var naturligtvis någonting annat än vad man trodde då. Och som sagt, det här med JFK, det är ju ett nationellt trauma för USA. Mm. Den amerikanska republiken står inför ett mentalt stålbad när ridåerna rasar ner med fästena. Mm. Så är det.
vad den svenska befolkningen står inför. Ja. Det har Torsten Nothin sagt så många gånger i de här mysen, så att det tror jag vi inte behöver säga igen alltså. Nej, nej, det är bara så det är. Mm. Den falska solidariteten, ja, det är svenskt det. Ja, Polen hade solidaritetsrörelse för övrigt, kan man ju påminna sig själv då. Och det här handlar ju mycket om symbolik nu. Och 1 miljon vatten, liter vatten och över 1000 fiskar, alltså 1000 liksom. Mm. 1000 om natt, ja. Det är konstigt det där alltså. Var det inte någonting när han släppte något vatten i Sagan om ringen där, och då rann det där vattnet då, någon fördämning där va? Så var det enter gamla träd va? Mm. Ja men så var det va, tror jag. Och vad var det där? Det var någon IG, något hak liksom, Isengard tror jag. Ja, underjordisk vapensmedja där också va? Mm. Underjord som dolde dem där. På något vis alltså. Ja. Så konstigt, så konstigt. Mm. Märkligt. Ja. Men jag vet inte, den här dolda vapensmedjan alltså, skulle kunna sägas vara en dold vapensmedja, om man tänker det militärindustriella komplexet som sådant kanske, och att ägandet inom militärindustriella komplexet kanske är lite dolt, kanske kan det vara så kanske till och med. Ja. Ja, det är ju fantastiskt i alla fall tycker jag, med att sådana här litet land som Sverige ändå har lyckats då med så många fina bedrifter alltså. Mm. Kompatibla system med NATO, så måste man inte veta hur NATO ser ut då för att kunna göra dem kompatibla. Alltså man visste det redan. Ja. Men borde inte sånt vara hemligt? Då kan vem som helst ta reda på hur det fungerar. Då är det ju inte mycket till system kvar så att säga, någon form av effekt. Nä. Då kommer det födas motmedel ganska omgående skulle jag säga. Mm. Ja. Ja. Men det är klart, kontrollerar man den på andra sidan så kan man ju köpa och sälja, och så kan alla som jobbar i de här vapenindustrierna tro att ja, vi jobbar för det här landet, liksom för det här och så vidare och så vidare. De har liksom inte fattat det där att man styr båda sidorna av konflikten. Jag vet inte. Vad var det? Kalla krigets uppkomst mer än sin egen förbättrade affärsmoral, var det visst någon som sa någon gång. Vad menar de med det? Vad är det för något konstigt uttryck? Mm. Vad fan menar de med det? Det är fullständigt obegripligt, otydligt alltså. Nu gick ett jättestort 1000 akvarium här alltså sönder alltså. Världens största runda akvarium alltså. Exploderade i Berlin av alla ställen då, tidigt på fredag morgonen. Mm. Det är konstigt. Var det inte någonting med de här IG farben liksom? Någonting med sånt där, på tal om Isengardar och vatten. Mm. Jag vet inte. Ägde någon? Var det någon som ägde aktier där va? Statens offentliga utredning 1909:20 va? Sidan. Ja. Uh-huh. Jo men det var så va? Det var 194 sidan 194 till 197 tror jag. Eller var det inte så? Jag för mig det. Mm. Konstigt. Men såklart, det går ju att få ihop vad som helst till vad som helst nu för tiden. Ja, som sagt, det är bara tokerier. Betyder ingenting helt enkelt. Ja, och som sagt, det är en symbolik som är som den är. Och valfusket i USA exponeras allt mera. Och som vi sa från början så har man fuskat på så många sätt som man ställer sig frågan egentligen. Kunde man ens ha fuskat på fler sätt? Det är ju det alltså. Det är ju något helt otroligt. Vilken uppfinningsrikedom. Det kan man säga. Det är en kreativitet som i alla fall inte... Ja.
Där har man inte legat på latsidan, det kan man inte påstå. Nej. Men frågan är det särskilt lämpligt? Är det rimligt? Är det schysst mot befolkningen i gemen? Är det liksom... alltså människoskådningsvis då, kan man säga så här att bara för man är har ett bättre våldskapital då, så kan man gå och nypa på liksom folk till höger och vänster sådär. Och det ska inte, är det okej okay i det eller? Ja. I så fall är det ju ganska okej okay då att man tycker att det där verkar lite byfånigt liksom och lite stenålders och så vidare. Det är ju bättre liksom att bara ja, skaffa sig ett bra gevär då och liksom ja, vinklippa vederbörande på det sätt man finner lämpligt i så fall. Men är det här rimligt? Det kan man ju inte säga. Det kan man ju inte säga med bästa vilja i världen. Nej. Det kan man, alltså det är inte rimligt att man ska exploatera andra människor bara för att man kan. Och om man dessutom då har satt i system att ja, expandera exploateringsmöjligheten av andra människor hela tiden. Jag vet inte vad man ska kalla det för. Det är lätt människofientligt kan man ju säga att det är i alla fall. Mm. Det förtjänar ingen stor beundran karaktärsmässigt. Det tror jag är liksom... Det kommer nog alla egentligen kunna komma överens om på en gång så där. Det går ju inte ens att säga emot så tillvida argumentvis alltså. Det är bara som det är med den saken. Ja, fantastiskt helt enkelt. Och ja, det här med Sagan om ringen, det är ju lite speciellt och vad ska man säga? Det här kommer ju i flödena för de som följer de här grejerna. Och vad kan man säga att det här med Argonaut, och det är ju lite speciellt alltså. Och hur det utspelar sig i filmen där. Mm. Och när Frodo upptäcker att Aragorn inte är liksom sån här utbygdsjägare eller sån här ja, lösdrivare i vildmarken alltså. Mm. Utan han är faktiskt kung. Mm. Och som sagt, de argonauterna i den grekiska mytologin, var det för någonting då? Och sen fanns det någon sån här film också, Jason and the Argonauts där. Åh, vad konstigt. Också. Var det kopplat till någon lirare som höll på med någon dramaturgiinsats i de här filmbolagen någon gång tidigare? Innan han gjorde politisk karriär kanske vi ska säga. Jag vet inte fan alltså. Kan han varit så? Åh, konstigt va? Konstigt, konstigt, konstigt. Kungens återkomst. Mm. Så är det. Den naturliga ledarens återkomst skulle man ju kunna säga då. Mm. Det är ju så. Mm. Och det har en del människor känt och är ytterligt besvikna för att det blir så. Och det kan de inte göra någonting åt. Det blir så i alla fall. Är det inte fantastiskt att säga? Ja. Hej på er. Det svider va? Ja, det gör ju det. Det kan man tänka sig. Och det som är lite latch med det där, det är ju att Aragorn, han är alltså 87 år då. För han var ju sådär Numenor då. Mm. Och Donald Trump, han är bara 78. Det är 87 i alla fall, numerologerna. Så det är något lurt där. Ja, men så. Och jag vet inte. Det är lite trevligt faktiskt. Det är trevligt alltså. Mm. Det är sedan länge försvunna kungadömet, ja. Ja, Sauron har växt till sig. Ja. Saturation. Mm. Konstigt. Mm. Tolkien var ju lite intresserad av monetärmekanik. Konstigt. Candor Magazine. Mm. En gång i tiden. Mm. Men det är nog bara villfarelser. Alltså, sådär. Och man
kan utan vidare alltså konstatera att ett fritt internet dödar all mainstream media. Det är bara så. Och om det moderna kriget handlar om informationshantering och om man har opinionen med sig så kan man göra vad man vill, och har man ingen opinion med sig då kan man inte göra ett skit. Hur många tror ni själva skulle dra med sig folk för egen maskin så att säga inom det politiska etablissemanget? Men typ alltså. Det är inte speciellt så säg. Men det är bara en tillfällighet kanske. Ja. Kanske det kanske. Kanske det kanske. Det naturliga ledarskapet kommer tillbaka. Det är ju faktiskt rätt så bra. Det får man säga. Det är en bra grej. Så här. I det här läget kan man också faktiskt konstatera. Och ja, vad ska man säga? Det är många är nu otroligt rädda för vad som komma skall. De lever ett liv i självförakt. Ett liv i självförnekelse. Vilket leder till ett liv i självplågeri. Som bara blir värre. Och det är därför man hela tiden har kunnat säga. Liksom, den här utvecklingen som kommer nu. Den är oundviklig. Och vi står med bara helat lidande. Men helat lidande. För lidande det är det redan. Varje ny nyhet som har bäring på det här. Och det är nästan alla nu. Skapa mer lidande. Och mer lidande. Mer självförnekelse. Mer hålla fast i sina känslor, grunder och värderingar. Som gör att göra ännu ondare. Det är ännu mer ont. Alltså. Konstigt alltså. Det är så lätt att se det. Och så svårt att förstå hur det kan vara så att man inte ser det. Det är märkligt alltså. Ja, bankdiktatur i en penningmonarki alltså. Och så här har då bankerna förstört livet för tusentals svenskar. Ja, jag vet inte. Ja, det är svårt det där och med banker och penningtvätt och finansiering av terrorism. Och, ja, man stänger ner konton för ensamstående mödrar och pensionärer och småföretagare och så vidare. Men är banken, är det en lämplig grej att det allmänna betalningsmedlet och betalningsinfrastrukturen tillhandahålls av ett enskilt vinstmaximeringsintresse? Känns det liksom... Ja, jag vet fan. Men tro mig när jag säger att det här kommer att bli ännu mer tydligt för att ännu fler ska se och förstå. Och måste själva ta ställning till varför vi har det som vi har det och hur vi borde ha det. Och vad vi borde göra då. Det är liksom ingen idé att säga i det här läget att ett helt öppet och fritt internet och en helt öppen och transparent ekonomi alltså. Ja. Jag menar, vem skulle på allvar tro att vapenindustrin skulle överleva i 2 minuter utan den moraliska hållning som de har haft under de senaste gängen 100 år liksom. Det är ju så. Så ska jag lägga till, Branting hörde av sig också och tyckte att det med Toledo var lite sjaskigt av mig att säga att det låg i Italien där. Han ville nog göra gällande att det låg i Spanien. Jag läste någonstans att det där var någon kolonialhistoria det där tror jag. Men det är ju naturligtvis så att Toledo i den meningen är geografiskt beläget på annat håll. Så är det ju. Det var inte med Italien att göra så alltså.
Ja, ja, men det må ju vara som det är. Jag är i alla fall överens om att Dahlgren stötte mer än vad Dick Harrison gjorde. Så det var vi överens om i alla fall. Ja, det var ju trevligt. Ja, faktiskt. Ja, det här med att bankerna har sån makt över det här. Och att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Mm. Samma banker kontrollerar medierna såklart. Mm. Mm. Och medierna gör ju ingenting utan strömmen. Nej, det gör de inte. Det går åt helvete då alltså. Mm. Telekominfrastrukturen. Och medierna matas av. Mm. Jaha. Departementet och... Jaha. Underrättelsetjänsterna. Mm-hmm. Det är samma liksom om man tittar i näringskedjan då. Näringskedjan. Det är liksom samma. Man hamnar med samma hela tiden. Och alla vet ju då att när Rockefeller och Rothschild och de här har sina rymdödlemöten, då behöver man inte diskutera såna här triviala och liksom banala saker som det där. Alltså. Det moderna kriget gills inte där. Det handlar mest om ja, pedosexfester och blodsriter och såna här grejer alltså. Det är inte så att de som egentligen håller på med att styra de här grejerna faktiskt odlar den typen av myter för att dra bort ljuset från sig själva. Mm. Det var inte så att Mata Hari egentligen höll på med något helt annat än vad Hollywood gör gällande. Nej. Mm. Det var inte så. Det var ingen kritisk tid här med första världskriget. Nej. Nej, det var inte. Införande av Fed, krigsobligationer och så vidare. Jag hade ingenting med. Nej, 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 nej. Det var inte tänkt så. Det var inte planerat. Det bara blev så. Det var bara slump. Det var bara tur och så vidare. Mm. Ja, kanske. Det återstår att se. Faktiskt. Jaha. Och dokument avslöjar hemligt Twitterportal i USAs regering. Ja, USAs regering har använt den här då för att censurera och frågorna när det gäller covid-19 då. Mm. Det verkar ju ha helt riggat det där också. Konstigt det där. Mm. Men samtidigt så måste man hålla folk på tårna. Så måste köra vidare på det samtidigt. De måste få komma med i sin takt. Mm. När det bryter så bryter det så att säga. Mm. Den bedömningen gör den som har det största och bästa bedömningsunderlaget, den som kan hålla de flesta perspektiven alltså med i sitt ekvationssystem för det här. Mm. Konstigt. Det verkar som det är planerat. Allt ihop. Ja. Så märkligt. Så märkligt, så märkligt. Mm. Ja, ja. Och ja, som sagt. Det är ju som det är med Twitter nu. Och det är som det är med Facebook. Det är som det är med Google. Det är som det är med YouTube. Mm. Och det här började någonstans 1900... Nej, det drar så långt bak. Nej, vi säger så här. De här fact-checkers och det där, det började 16 ungefär. Och 16 var man ju tvungen att stämma i bäcken då på något vis. Eller se ut som man stämde i bäcken i alla fall. Snarare kan man säga. Och vi ska väl inte föregripa utvecklingen här nu. Utan då bestämde man sig för att då skulle ja, konspirationismens härförare och konspirationsrörelsens grand old man krönas då, då. Mm, i det där och man körde på det där och hade då naturligtvis då någon tillställning då det var arrangerat då SKMA då, då. Mm, de där som inte får någon statsbidrag längre nu i år alltså. Mm, mm. Verkar liksom planerat det där på något vis alltså. Ja, och de där 45 000 visningarna på det där klippet som man tog upp där och där man hävdar då att jag inte är någon privatperson på det sättet. Jag är en synnerligen offentlig person, eller väldigt offentlig person. Eller vad säger han, att jag är allt annat än någon privatperson? Jag vet inte hur han drar till det där, men det, ja, det går ju att titta på. Och det där är ju lite sådär speciellt alltså. Sen så
de här 45 000 visningarna på ett sånt klipp då, det gick rappt ner till 10 000 som sedermera blev 2 000 och sedermera blev några hundra då. Så det var ju väldigt så där. Det var inte så att det fortsatte mata på liksom så där, men det, och visade att trägen kommer vinna det här, och ni vill inte bara fatta det än riktigt så där, men ni kommer att fatta det med tiden, och nu är den tiden alltså. Nu är den tiden, nu är det framme med det här plattformeri-myglet alltså. Mm. Så är det. Och det är ju lite bra faktiskt att vi har pallat det här tillsammans. Det måste jag ju säga. Faktiskt. Och som sagt, det här med transhumanism och humanoider och det där. Mm. Hur är det där egentligen? Hur tänker man? Liksom, antingen så måste människan vara någon rimlig omfattning i alla fall i sin naturliga utveckling, eller också så blir ju det vill bara lägga folk på heroin liksom och i dropp. Inte så dyrt sådär egentligen om man framställer det storskaligt. Men är det meningen det, eller är det någonting bra med det? Jag vet inte. Det är i alla fall ingen utveckling i den meningen som kan anses som positivt på lång sikt, det tror jag inte. Nej. Det blir en lite kortare njutning i det, skulle jag påstå. Mm. Det verkar vara så att man i någon mån också mår bra av det här lidandet. Mm. Faktiskt. Det kanske är något att fundera på för många. Och det är naturligtvis folk som inte ens vill acceptera att det här är, som man säger, den djupa statens existens alltså ens. Alltså, nej. Ja, då är det ju vad det är liksom. Vill man inte erkänna att det är så, eller se att det är så, eller förstå att den här korruptionen, den är inte bara institutionaliserad, den är ju liksom ett jättestort kluster alltså. Det är ju så. Mm. Och det här är ingenting man vänder ur själv på en kafferast. Det gör man inte. Och vi har ju så att säga hamnat i den situation vi har gjort genom en rätt så långvarig mental träning över tid alltså. Mm. Det verkar som man håller på med mental träning också på de här schimpanserna, va? På något vis alltså. Man mäter och så alltså. Mm. Ja, det är förbjudet att stoppa i dem saker, alltså det får man inte göra, det är djurförsök alltså. Det skulle aldrig det militärindustriella komplexet göra. Nej. Visserligen experimenterar de gärna på människor då, företrädesvis i Afrika numera, men förr gjorde man ju det på sina hemmabefolkningar också. Mm. Inte i Sverige givetvis, aldrig där. Vi är visserligen ledande på alla de här fasonerna. Ja, det syns på det fina priset liksom, ni vet. Ja. Den där fina prismiddagen där när man... Och så var det någon som sjöng där om Gelen-organisationen. Så det var melodin i bakgrunden som var Gelen-organisationen. I och för sig då, de bolerar de där alltså. Ja. Historiens vingslag som man kan säga. Det är hela tiden det där konstigt. Men jag vet inte... En skicklig dramaturg bakom det här får man nog säga för att skapa den här optiken. Det är helt säkert alltså. Mm. Och Elon Muskis där alltså. Tänk att han aldrig har haft några immaterialrättsliga kontroverser med Ericsson där. Mm. Vadå Nikola Tesla Ericsson liksom? Ja, inte han inte varumärkesskyddare där? Hur fan är det där egentligen? Mm. Varför har det inte blivit någon sån? Mm. Men han har ju hållit på länge alltså. Och så gör han så här nu. Mm. Alltså, verkar inte, det är lite, nästan lite planerat det där. Mm. Han verkar ju inte ens bry sig om det här tesleriet. Mm. Och jättebra gick det ändå. Det var konstigt. Mm. Och man kan ju säga så här. Det reser ju i alla fall frågan. Hur länge har man egentligen... Ja, haft stackel på Investor. Mm. Ja, hur länge kan det vara? Mm. Ja,
det är väl som det är liksom med den saken. Och ja, han är inte så populär längre helt enkelt. Och ja, han stänger av journalister från CNN, Washington Post och New York Times. De har doxat hans, eller ja, geografiska belägenhet i realtid alltså. Mm. Och det är klart att han inte är så populär nu i Antifa och BLM-kretsar och såna här. Och nazistkretsar. Mm. Konstigt egentligen det här att det är, dels är det de här nazistgänget då. Mm. Och sen är det, och de får man ju nästan säga, de verkar ju uttryckt och vara lite rasistiska sådär kanske. Ja. Och sen har vi Black Lives Matter på andra flanken där då. Mm, mm. Och så har vi då de här fredsduvmänniskorna då, Antifa. I mitten då kan man säga. Och allihopa enade om att just nu i alla fall, ja, Elon Musk är ett svin alltså. Ja, det där är konstigt tycker jag. Eller jävligt uppenbart vad det är för någonting. Skulle man kunna säga också om man vill vara rakt på sak kanske. Så, det är ju kanske möjligt. Faktiskt. Och ja, det får ju bli som det blir med det där naturligtvis. Hillary Clinton har väl ingen bra tid heller va? George Soros har ingen bra tid. Många som inte har någon bra tid här nu. Och ja, vad ska vi säga egentligen med de här överstatliga historia, NGO och sådana här företeelser. Det är ju lite konstigt alltså. Mm. Det här är institutionaliserad korruption big time alltså, på internationell nivå alltså, Stockholms byråkratisk sådan alltså. Och ja, man, ja, konstigt alltså. Det verkar som att det är värst alltså i de här nu. Det visar sig liksom att det är toppen på ett isberg, där mutade av Qatar och så vidare. Ja. Det är ju lite speciellt får man säga alltså. Och ja, jag vet inte det här med EU där. Det verkar som att någon har lagt upp bollen här lite grann också. Faktiskt. I det här sammanhanget ordentligt faktiskt. Och den här systemiska korruption, det är liksom, det är bara en öppen hemlighet som man, ja, de håller ihop alltså. Mm. Mm. Tänk Anders Lindbergs fru alltså. Suttit som EU-parlamentariker i klimatsvängen. Ja, men ändå alltså. Vad kan möjligtvis komma ut av det liksom? Jag vet inte. Ja, det där är lite speciellt får jag nog säga att jag tycker. Och ja, det är mycket som blir lite tokigt nu här får man nog också tycka. Och korruptionen i EU, ja. Ja, jag vet inte. Är den av sån natur att det är liksom helt givet att det här kommer att haverera i sin nuvarande form och tappning? Kan det vara så alltså? Jag vet inte. Ja. Nej, jag vet inte. Det kan vara så alltså. Det är ju speciellt alltså. Och, men som sagt, det, man anser nu i alla fall då att det här är liksom i RT, att den här Qatar-skandalen, det är bara toppen på ett isberg alltså. Jaha. Det, där kan man ju säga att det indikerar att det ligger i farans riktning, att det kommer någonting längs vägen här nu. Så ja, det, möjligen skulle det kunna vara omvälvande sett i kombination med ett fritt och öppet internet. Ja, då kan man ju säga att det verkar spantat för förändringar då i alla fall. Ja, det är ju så alltså. Vet du inte, min son, med hur lite förstånd världen styrs? Ja, sa Axel Oxenstierna en gång. Och det var väl så att man från franskt håll, rätt så att säga, högt upp i statsverket sa att, ja, om det här var ett
skepp och skeppsbesättning så skulle man alltid lämna över rorgängeriet till en sån som Oxenstierna. Mm. Det är ju speciellt. När man har gjort namn åt sig internationellt på det viset. Det är ju konstigt. Ja. Och vad ska vi säga? Danmark offrar helgdag för att betala NATO-räkningen för det här NATO-spektaklet. Alltså. Jag vet inte om vi kanske ska offra semestern och jobba en extra månad istället i det här landet för att kunna betala för den räkningen. För att skapa den optik som fanns. Vi kanske jobba hela dygnen också. Mm. Det måste ju tydligen bli väldigt tydligt. Uppenbarligen är det så. Mm. Och det kommer att bli så tydligt det behöver bli också, så är det. Sen kan man ju ta sig över pannan mellan varven. Det har vi slutat med för några år sedan, för det har varit så mycket valkar i pannan. Sådär, så att ja... Som sagt... det är lite sådär. Speciellt får man nog säga. Och en grej som är liksom... mycket speciell just nu. Det är det här med vargarna i EU. Och där kommer vi tillbaka till det här faktiskt. För under många år krävde europeiska bönder utan framgång att Bryssel skulle finna rättvisa för de så att säga vargarna som trakasserade bönderna då. Och ja, det här är ju lite konstigt alltså. Mm. Det var en häst där som hette Dolly. Ja, den dog. Det förändrar allt alltså. Ja. Myndigheterna i delstaten Hannover utfördade ett officiellt tillstånd att skjuta en varg som dödade en av EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyens ponnys då. Ponnyn Dolly. Aha. Och de här vargarna var inte alls lika människoskygga som vargar har plägat vara genom historien, konstigt alltså. Mm. Jag vet att i Calcutta där rakterna inåt landet där så finns det en del stora flockar nu. Är inte roligt det där egentligen, eller lustigt det där med de håller ju på med sån där forskning på de där. Ja. Furvik och Kolmården. Borås. Ja, knutna till akademiska institutioner. Ja, finansierade av... Ja, knutna till Alice Wallenbergs stiftelsen. Men... Ja. Schimpansen också. Mm. Mm. Dolle. Det var det där fåret. Ja. Faktiskt alltså. Det är ju undligt alltså. Sorgen kom till politikerns familj i september. Hästen föll då offer för de vassa tänderna på en grå mördare. Nu dömd till döden, och tillsammans med honom kommer dussintals och kanske hundratals av hans släktingar att möta samma öde. Vargen som var ansvarig för Dollys död förklarades problematiskt enligt tysk miljölag. Vilket betyder att den har visat sig olämplig för vänskaplig samexistens med mänskligt liv alltså. Det är precis vad det står där. Alltså, den demonstrerar det. Alltså. Ja. Det är konstigt alltså. Och han arbetade, den här vargen, han arbetade faktiskt inte för den ryska militära underrättelsetjänsten. Han hade inga hemliga band till Kreml och planerade inte något mot Europeiska unionens enheter heller. Alltså, och Gud förbjude alltså mot demokratin alltså. Det var inte så, det var ingen antidemokratisk varg alltså. Och den ville faktiskt egentligen bara äta sådär alltså. Men det var inte det som var bara problemet med den här vargen.
Den hade mer med Dolly att göra, det som hade med Navalny. Den kanske hade mer med schimpanser att göra också. Till och med delfiner har... Man, militären använde delfiner för att fästa miner på båtar till exempel. De hade elektroder inmonterade i huvudet. För styrning. Konstigt va? Hur det kan bli. Men det var ju faktiskt inte... Ja. Det hade ju inte med Sverige att göra eller svenska intressen eller så. Och det är faktiskt bara tur när de här sakerna faller i varandra som det gör nu. Det är lite otur ska man inte säga att det är kanske. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Ja, och ja, det är konstigt alltså. Vargfrågan, ja. Så mycket kan man väl i alla fall säga att om det inte är naturliga vargar så... Ja, då är det väl som det är kanske, va? Så mycket kan man nog vara överens om. Det är lite grann som i Australien när man satte dit de där dingosarna, tror jag. Fast jag vet inte om de här kanske har mer med psykologisk påverkan och människan. Konstigt det här. Det har varit väldiga diskussioner. Faktiskt alltså. Det är udda alltså. Och Slovakiens regering har just fallit också. Det var ju konstigt. Ja. Vad ska vi säga? Det verkar rörigt på sina håll. Lite överallt kanske. Lite överallt alltså. Och den djupa staten sitter tämligen djupt. Så är det. Så det är inte bara att vifta ur. Alltså det är inte bara att åka och gripa Hillary Clinton på och sätta henne på Gitmo. Det som kan man säga pekar på en ganska begränsad förståelse för omfattningen av den djupa statens verksamhet och graden av infiltration på samhällskroppen. Det kan man ju säga. Utan att överdriva. Det allra minsta. Konstigt som fan att inte alla fattar det egentligen. Kan man ju tycka. Ja. Och som sagt, det här med det här med aborter och fosterhandel och man kanske måste ta och börja fundera lite på det här med mänskligt liv och värde egentligen, vad det är för någonting. Ja, att mäta mänskligt liv i termer av digital konfetti alltså. Digital konfetti. Ett och noll i datorer. Som dessutom är strömberoende. Ja, jag vet inte. Och det är rätt så speciellt i det här får man nog fan säga alltså. Och ja. Som sagt, Restoring Free Speech Overview. Det kan man ju säga är en rubrik som heter duga alltså. Det får man nog fan säga. Man kan säga att det är det moderna krigets fundamenta blir lite annorlunda alltså. Man kan säga att ekonomin blir lite annorlunda också. Ganska omgående. Och den kinesiska militära verksamheten... Ändå alltså. Det är ju klart att det behövs ju rätt mycket så att säga krigsgalna diktatorer om det ska behöva existera något militärindustriellt komplex. Och jag är inte säker på att de här diktatorerna egentligen ska få vara med i internationella samfundet. Det är väl bara att isolera det där i så fall. Kanske hintar befolkningarna i landet om att det här är kanske inte riktigt bra för hela jorden det som ni håller på med nu va. Liksom, ni får nog fan engagera er lite till. Ungefär som kanske i Sverige. Det kan ju vara så. Det kan man ju inte vara helt säker på. Börje Ekholm säger ju därför nu också att det hjälper oss att rätta till historien alltså. Det här blir jättebra det här med överrocken alltså. Så, ja, faktiskt.
Förlängd överrocken, ja. Mm. Ingen risk att han snubbla på den här överrocken. Alltså. Han har tagit på sig för stor överrock helt enkelt. Mm. Kanske blir så. Ja, det kan det bli. Faktiskt. Och det får ju visa sig med tiden här nu. Men en liten upphackning av det där. Där och man har en internationell standard och så vidare. Så där. Det behöver ju inte bli helt fel om man säger som så. Då. Det är ju så. Och ja, det här med att stänga av TikTok. Alltså, kan TikTok vara skapat för att skapa den här effekten? Där man blir avstängd för att visa människor hur det här faktiskt kan gå till. Och kanske öppna ögonen för att det möjligen har gått till så med de här techplattformarna. Precis i linje med som vi sa tidigare här. Att alla förstår ju inte ens det här. Alltså att det är helt rudimentärt. Alltså. Nej, det har inte kommit så långt än. Och då måste man kanske visa det mera. Mm. Och där är det väl, kan man ju säga, det är ett bra publiksegment alltså. Där man kan gissa på att ja, den allmänna medvetenheten kanske inte är i vad som sitter i främsta rummet alltså, eller vid ratten hela tiden i alla fall. Det finns nog anledning att tro det. Skulle jag säga. Jaha. Och som sagt, regeringen ser över löftet om reduktionsplikt. Alltså. Mm. Så det var så med våran politiska adel. Det var ingenting att ha i något som helst sammanhang. Alltså. Och ja, vad ska man säga? Är det en överraskning? Nej, men det måste bli tydligt ändå. Mm. Det är ju så. Snus är snus, eller vad han sa på Palme. Mm. Det är ju så, strunt i strunt kanske också. Då. Som sagt, polispromemorier är och förblir vad de har varit. Ja, någonstans. Och vi får väl hoppas att den här situationen i Ukraina inte blir allt för jävlig. Men det är klart att de här legoknäktarna har ju inget val alltså. Det är ju liksom, de kommer aldrig ut igen om de blir tagna levande. Och där de befinner sig nu, det är ju det läge som är liksom. Mm. Det är inte så mycket bra med det heller alltså. Nej. Det är bara så. Ja, och 23 blir ett mellanår tycker Börje, och det är möjligt att han har rätt i det. Det kan man väl kanske säga. Mm. Det är lite speciellt. Jaha, och på ja, torsdag eftermiddag låg flera myndigheters webbplatser nere, där ibland Transportstyrelsen och Bolagsverket. Det har inte drabbat samtliga användare påstår man då naturligtvis. Och hur vet man det då? Mm. Det där är ju liksom lite sådär tror jag. Mm. Det här med kårandan, om vi kallar det för det. Inom Stockholmsbyråkratin. Det är... Ja. Det är väl så, va? Ja. Udda, faktiskt. Och ex-polisen i Expressen här då, om kulturen i ledningen. Det handlar om hållhakar och utpressning. Ja, man får ju nästan ställa sig frågan här om går det att göra mer tydligt än så här alltså. Vad är det som krävs för att väcka människors engagemang? Ja, eget lidande naturligtvis. Mm. Så ja, vi kan väl tänka oss att det här med den polisiära ordningen alltså, den kommer inte att bli bättre alltså. Nej. Det här kommer att fortsätta så länge det behövs till människor i gemen väljer att engagera sig. Ja, det där är ju som det är, hållhaks business alltså.
Opinionen betyder allt alltså, och vi bevittnar nu historiens bästa pedagogiska exempel på folkbildning till det allmännas fromma. Det skrev jag den 15 december alltså 2020 då. Och ja, alltså för 2 år sedan och en dag. Mm. Och det verkar precis som att det är så alltså. Det är det här handlar om. Det vågar jag påstå börjar bli uppenbart för extremt många fler nu än för de här 2 år sedan. Mm. Faktiskt. Ja, ja. Vad ska vi säga om det här med att man har haft parallella system för att kontrollera datan dessutom. Så det finns, och det finns system som kontrollerar det systemet också. Så alltså det. När den djupa staten trodde den var ybersmart så hade de inte riktigt klart för sig att någon annan redan hade varit ybersmart innan. Mm. Det kan vara bra att tänka på nu faktiskt. Och som sagt, schimpanserna där, det är ju lite, ja. När blir det en människa då, om man sätter människogener i den här? Mm. Hur mycket gener från andra djur behöver man stoppa i för att det ska sluta vara en schimpans? Mm. När börjar och slutar ett djur? Eller en människa, om man håller på sådär. Det är frågor värda att beakta nu alltså. Och man ska nog akta sig rätt mycket för att fingra på det här. För mycket eller i onödan. Mm. Det är ju faktiskt så alltså. Och kamelvirus på fotbolls-VM naturligtvis. Men det tillhör ja, avdelningen parodier helt enkelt. Mm. Och ja, Ryssland får nej i högsta domstolen och Sverige lämnar inte ut utpekad terrorist alltså. Gör man inte. Det är ju konstigt faktiskt. Och Tedros, ja, han mår dåligt. Hans farbror blev mördad i Afrika där. Konstigt som fan alltså. Mm. Är det Knut och Alice Wallenbergs stiftelse som är missnöjda med Tedros? Har Tedros kanske... Jag vet inte. Har Tedros på något vis... Mm-hmm. Det måste ju ha några på insidan också. Mm. Mm. Ja, ja, ja. Så är det ju. Mm, det räcker inte bara med att ha koll på högst upp där det behövs lite på vägen ner i hierarkin eller näringskedjan också. Mm. Och ja, hans farbror då blev mördad i en krigshärjad region alltså. Mm. Vem är det som håller på i de där regionerna? Finns det telekom i de här regionerna? Mm. Finns naturresurser i övrigt? Mm. Mm. Är det svårt det här? Nej, det är det inte. Men det måste bli mer tydligt ändå i alla fall. Och det är ju, ja, det är ju som det är alltså. Sverige köper pansarvärnsvapen av Saab för 900 miljoner och vad ska man säga det? Man ser hur på en bild där hur man övar med vapen här och ja, i Donetsk i östra Ukraina den 15 februari 22 alltså. En dryg vecka före Rysslands storskaliga invasion av landet. Alltså en vecka innan. Ja. Vilken timing. Vilken timing. Mm. Ja, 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 ja. Det där är ju svenskt och bra och det blir tydligt och bra också. Och ja, det här är en
ganska smärtfylld period i människans historia som vi går igenom just nu. Och för många som inte förstår så bra vad det är som händer i tillvaron så blir osäkerheten väldigt stor. Och då blir naturligtvis den psykosociala välmågan därefter. Och mörkret blir bara djupare och svartare och kallare. Mm. Det är ju så nu. Och som sagt, det måste till lite ljus, det måste till en inflektionspunkt, det måste till upplysning. Mm. Ljus i mörkret. Mm. Så är det ju. Och ja, vad ska man säga? Kina är klara med sin kontroll, etablerad och klar. Mm. Kommer ta nästa steg i det här. Mm. Jag menar, det skulle ju vara förargligt om Ryssland och Kina började bedriva kinesisk militär verksamhet samtidigt då, respektive mot Ukraina då och Taiwan. Mm. Då skulle Joe Biden ha jättemycket att göra på jobbet. Mm. Så va. Mm. Och ja. Då skulle man ju kunna säga så här att och han är väl mer eller mindre tvungen att göra någonting som överbefälhavare. Men nu var det där. Är han överbefälhavare egentligen den där? Mm. Man skulle ju kunna säga så att det finns ju olika sätt att driva fram olika förlopp på. Mm. Ett sånt case då, det skulle ju så att säga materialisera rätt så påtagligt hur situationen ser ut egentligen i USA. Mm. Hur är det där med den där fotbollen egentligen? Mm. Men ja... Är det någonting som Europa är intresserad av att hjälpa till med? Och kriga mot både Kina och Ryssland? Mm-hmm. Jag vet inte. Hur är det där? Jag vet inte alltså. Det är ju jättekonstigt faktiskt. Mm. Ja, det verkar som makaroner har problem med ordningsmakten också på tal om ingenting faktiskt. Och ja, det är ju som det är naturligtvis tråkigt för honom alltså. Och ja, den här förlängda granskningen av Ericsson, det är fortsatt stärkt styrning, riskhantering och tid för att hitta rätt ramverk för regel efterlevnad. Det är bara fördelar med den här nya eller förlängda överrocken alltså. Och man skulle väl kunna säga att det är mer liknande en bevakad permission kanske, möjligen sådär. Och ja, och det är fortfarande inte klart. Och vad är det här beror? Varför är det inte klart? Och kanske det här utgör en del på något vis av det här större geopolitiska spelet. Skulle det kunna vara så rent utav? Jag är inte så säker. Mm. För trots allt så behövs ju den här telekominfrastrukturen intakt och funktionsmässig för att samhällen ska fungera och kunna interagera med varandra. Mm. Och då är det ju liksom inte läge att bara bryta sönder det här på något konstigt vis, hur det nu ska gå till. Bomba dem kanske. Ja. Det är inte läge för det. Nej, det där är konstigt alltså. Ja. Så det här med att Ericssons toppar välkomnar den här överrocken, det kan, om man vill vara snäll, vara ett tecken på ödmjukhet efter all turbulens. Alltså, men det kan också ses som en viss lättnad över att kunna köpa sig lite mer tid. Alltså. Och det kan man ju säga så här, det är möjligt att det är så att man köper sig lite tid. Men det är också möjligt att det här är planerat för att matcha utvecklingen ur samtida parallella perspektiv. Ja, och att det här är koordinerat för att konvergera till en viss given punkt i utvecklingen där så att säga inflektionen äger rum, alltså ljuset
bryter igenom alltså, eller gummit träffar asfalten helt enkelt. Mm. Så. Och det är ju lite speciellt alltså. Nu får de amerikanska justitiedepartementet ett år på sig till alltså. Och som sagt, ja, och en sak är alltså klar. Då framkommer det ytterligare oegentligheter, kommer tålamodet att vara slut. Ja. Är det någon som på allvar tror att de har hittat allting? Nej, det är det ingen som tror. Man kan säga så här, de vet att det finns mer att hitta. Mm. Och att de är så imbecilla att de inte begriper det här själva. Det är helt enkelt uteslutet. Det kan inte vara så alltså. Nej, det kan inte vara så. Och då är det ju inte så heller. Och ja, Riksbanken hävdar att det är svårt att betala kontant. Och det kan man ju säga så här att i... Om man ser till morsan och katten va, så kommer de aldrig skaffa sig en digital plånbok. Finns ju inte på kartan liksom. Så det måste finnas övergångsperioder här i den meningen. Mm. Och hetsjakten på vanliga människor, den måste ju upphöra givetvis alltså. Nu har jävla bankers godtycke där. Ja. Så jobba på bank, luckgapa liksom, det är, ja, det är vad det är alltså. Mm. Och förr var det ju det vad det var också, så det är i alla fall utåt, så det var ingen som var så där särdeles imponerad av det liksom. Ja, och som sagt, möjligheten att kunna betala kontant är särskilt viktigt i krislägen enligt Riksbanken och ja... Det där måste man rätta till helt enkelt. Och den här Riksbanken då, så får en ny chef där, Erik Thedéen. Kommer från den fantastiskt framgångsrika finansinspektionen där. De som aldrig upptäckte det här med penningtvätt och sådana grejer. Utan det fick amerikanska myndigheter upplysa om. Jag undrar om inte Erik faktiskt har regi någonstans ifrån alltså. Mm. Tydliggöra vissa saker och förhållanden inom den svenska statsförvaltningen. Kanske det kan vara så. Mm. Han ser inte ut som en matahari i och för sig, men ändå. Alltså, det kan vara så. Alltså. Det kan vara så faktiskt, ja. Och regeringens uppdrag till Migrationsverket, se över möjligheten att återkalla uppehållstillstånd. Alltså de här forskarna som forskar från utlandet som kommer. Mm. Konstigt alltså. Konstigt, konstigt. Mycket sådana här gensaxforskare i Umeå. Från utlandet. Mm. Mm. Kan det vara så alltså? Mm. Ja. Det är klart att alla blir inte som Tedros. Det måste ju gå sämre för några också. Ja, ja. Det var ju konstigt det där alltså. Mm. Fast nu mår ju Tedros dåligt, säger han. Mm. Speciellt kanske. På något vis. Ja, Göteborg skruvar ner belysningen i hela staden nu till jul här, så de ska veta att det är dyra kärvtider, eller kärva dyrtider. Mm. Det är klart, det är klart, det är klart alltså. Ja, och ja... Märkliga lotterivinsten i Ukraina. Man får skjuta med ett svenskt pansarskott eller granatgevär då. Mm. Jag tror ett pansarskott. Mm. Jag vet inte, ska det exponera någonting det där eller? Varför kör Expressen upp sånt där för? Det är ju konstigt alltså. Mm. Det här är liksom militärindustriella... komplexets altare där alltså. Konstigt, konstigt, konstigt alltså. Verkar vara en jävla sund bransch alltså. Ja. Ja, men det skapar ju jobb ju. Jo, men det kan man ju tycka att det gör, men det kanske skapar en del andra effekter också som inte är fullt lika önskvärda
som sysselsättning. Mm. Är det inte billigare att ha en Lego-armé då som man låter den åka runt liksom? Mm. Jag vet inte. Tänker man så här kanske man måste finansiera Lego-knäktverksamhet för att kunna ställa till eller instigera och skapa konflikter i olika regioner för att senare i sin tur då i det kommande kunna leverera vapen till och så vidare. Mm. Jag vet inte riktigt hur man har tänkt på det här, liksom marknadskommunikationen. Konstigt, men jag tror man tänker alltså. Jag tror man planerar det där, det är jag säker på. Ja, faktiskt. Lite udda. Och telekombolaget Ericsson säljer sin lokala kundtjänstverksamhet i Ryssland till dess lokala verksamhetschefer. Totalt berörs omkring 40 anställda. Och det kan man ju tycka är lite udda. Och det sker just igår. Det är ännu lite mer udda, för då kommer ju alltså den här domen från högsta domstolen angående det här med investeringsskyddsavtal och den polska staten. Mm. Ja, det var ju konstigt. Ja, och sen kommer Donald Trump och börjar prata om ett fritt internet, alltså det moderna krigets totalt dominerande beståndsdel. Jaha. Informationshanteringen alltså. Mm-hmm. Men det händer ingenting. Nej, det gör ju inte det. Nej. Men å andra sidan sitter man och väntar på att det ska bli frihetsberövanden och gitmo. Ja, då kan man säga så här, då har vi lite folkbildning kvar. Mm, så är det. Det är ju liksom så. Och det har vi ju, det ska vi inte heller sticka under stol med. För så är det ju faktiskt. Och lite udda så. Verksamheten kommer att fortsätta att erbjuda kundsupport och såna här grejer alltså. Ja. Det är ju tacknämligt naturligtvis. Och man har ju de mobiloperatörer man har där från Ericssons sida som står för kärnteknologin i systemen alltså. Och ja, det är ju som sagt som det är. Det verkar ju som att det är en rätt så hyfsad indikation på vad som är på väg att ske eller vad som just skedde. Kanske vi ska säga också. Ja. Det är ju som det är liksom, faktiskt. Mm. Och som man plägar säga i de här sammanhangen, det kostar på alltså det här med hållhaka på lång sikt. Det gör ju det. Mm. Antingen det gäller polischefer eller telefoninfrastruktur, telekominfrastruktur. Ja. Och som sagt, de här jakten på de här aporna och den här alfahannen Santino då, som för 10 år sedan redan då började samla på sig ammunition för att kunna använda mot sin omgivning alltså. Mm. Ja, det där är väl lite sådär va. Mm. Han tänker både framåt och bakåt där. Duktig han är. Det finns någon risk för att han inte talar om exakt hur duktig han är. Kan han räkna ut det också kanske till och med? Mm. Kanske han kan kommunicera bättre än vad schimpanser kunde förr i tiden så att säga. Eller om man ska kalla det för. Hur mycket människa måste man stoppa i en schimpans för att den ska sluta vara schimpans och bli bara människa? Är det de här sista procenten det handlar om?
Blir det, är det en människa då eller? Det verkar lite konstigt det där. Kan man ersätta vissa drag eller förmågor med andra sådär? Jag vet inte, de här forskarna säger i alla fall att om man försöker mäta ut hur mycket man har med sig sen tidigare, och med hur till exempel djuren förhåller sig till eld och såna här grejer. Ja, hur mycket är så att säga genetiskt betingat av det här? Ja, det där är ju speciellt alltså. Vad kan den här forskningen användas till också, tro? Ja, men eller hur? Det är ju bra. Det är ju fina fisken liksom. Och ja, det är lite halvdant med moralen på sina håll faktiskt. Och ja, det blir lite töntigt. Nästan. Nu när brallorna sitter rätt långt ner alltså. Det är bara så alltså. Och nu är det häcklöpning. 400 meter häck som gäller alltså. Och som sagt, det är torsk då för det här investmentbolaget i högsta domstolen. Ja. Samma dag som överrockarna. Samma dag som försäljningen. Ja. Men det betyder ingenting. Det händer ingenting och det är inget samband. Det är visserligen samma bolag hela tiden och sådär i bakgrunden. Så. Det är samma jävla sketna skiljedomstol också i Stockholm. Jag vet inte, det kan vara så. Ja, chefstillsättningar är ofta skenprocesser, står det om ni också. Och flera erfarna poliser som sökte tjänsten som underrättelsetjänst på nationella operativa avdelningen är kritiska till att det har gått till när Linda Staaf fick det här jobbet alltså. Kanske var meningen att de skulle bli kritiska till det här och ta bladet från munnen. Man måste väl nästan fråga sig, är det första gången du har varit med om det här alltså? Man verkar ju inte vara så om man tittar på den där som säger att det handlar om hållhakar. Men det verkar inte vara. Nej. Är inte det här konstigt? Varför har de inte sagt något tidigare då? Jaha, det är kårandan. Ja, men då finns det väl en möjlighet för att tyvärr alltså att ni håller på med det i andra sammanhang också. Ni sätter er liksom över lagen själva. Är det respekt för lagen det? Jag vet inte. Det blir väldigt konstigt det här nu i alla fall. Men det är klart att man får inte säga det, för då är man ju elak och stygg och sånt där. Ja, jag vet det fan alltså. Och det här patriotsystemet som man ska leverera till Ukraina, det gör ju någonstans, ja, att de där får man skjuta på helt plötsligt då. Vad fint. Och då kan man ju säga så här, i den meningen så kan det ju vara värt att vänta in då, så ja, får då människor klart för sig vad som är vad i de här sammanhangen. Och den här diskussionen om situationen och utvecklingen i Ukraina, det finns ju så att säga två olika sidor på det här. Det ena är då, ja, herr McGregor från USA, och ja, han är, kan man väl säga så här, vederhäftig i sammanhanget till analysen. Ja. Och sen har vi då kiwifågeln där alltså. Passiva kiwin liksom. Det är liksom två olika håll. De har ju inte liksom, de pratar inte om samma konflikt, låter det som. Nej, av någon anledning. Det är ju lite sådär konstigt. Alltså. Det där är ju säreget att det får fortgå, men det måste fortgå. Sådär, och ja, det är ju bara tillräckligt många har lyssnat på vad herr McGregor säger, så kommer det här, ja, men det är väl långt gånget sådär, så att det det blir som det ska. Vi behöver inte oroa oss för den saken i alla fall. Ja, och Amerika behöver en superhjälte, tycker då Donald Trump. Ja, kan man ju säga. Konungens återkomst kan man säga också. Och det passar ju bra då i de här sammanhangen nu. Och ja, han försöker dumpa, han så att säga, han fortsätter att dumpa Tesla-aktier, alltså eller Elon Musk. Och nu har han sålt aktier för 37 miljarder. Ja, frågan är om han egentligen ens är intresserad av
Tesla det någonsin har varit. Ja, men han är duktig på att spela i alla fall, det är han ju. Mm. Det är han ju. Ja, och det här med temat duande och niande, alltså nireformen och språkets roll för makten som verktyg för styrning av befolkningen, alltså. Det här kan man tycka är lite komplicerat. Men det är viktigt med språken. Det är viktigt med tilltalen. Och det här har liksom, det här har kommit upp nu i medierna. Vi har ju kört det några veckor här nu, lite på Facebook-sidan och sådär. Ja, ja. Det är som sagt ett verktyg för styrning av befolkningen, det här med språket. Och tänk på tilltal som någonting som bör uttryckas och adressera den inre konflikten mellan egots del av självet och då som bild av själen över tid. Alltså inom individen, alltså typ yin och yang eller sådär, och kropp och själ. Och kom ihåg vad som utgör den ovillkorliga utgångspunkten för varje individs betraktelse av någonting. Alltså utgångspunkten är alltid individen själv i den meningen. Alltså, vi lägger till då till det här att, ja, att duande utifrån individen själv per funktionsmässig funktion då, automatiskt alltså, eller funktionsmässig automatik kanske man ska säga då, är enklare att identifiera sig med som själv, alltså med för den enskilda individen i förhållande till det egna självet, än vad som kan tänkas gälla för det mer obestämda och därmed neutrala också då pluralisanknutna tilltalsformen, alltså ni då. Det blir inte lika personligt om det är ni och vi som det är du och jag. Alltså, om vi säger som så då. Ja, och det är inte så svårt att förstå. Alltså en ja, enskild självbild är en enskild alltså, och fler självbilder är någonting annat. Ju, och med sin förlängning av andras självkänslor som aldrig, ändå aldrig kan upplevas av andra än individerna själva. Det här är ju liksom lite så där att, ja, vad ska man säga, det är lite navelskådning över det här, men det är viktigt som fan alltså att man har de här rågångarna klara för sig i botten, alltså annars springer man vilse för de som fattar det där och använder det som verktyg och metod för vilseledning. De vet det helt enkelt och hur man ska göra då, det är bara så. Och vi ska därför inte helt glömma bort då att makt är vad det är och att syftet bakom makt faktiskt alltid per funktionsmässig definition är självförstärkande, alltså ur ett filosofiskt materialistiskt perspektiv, samt att anonymisering ger en mer generellt beskrivande signal och därmed mindre egocentrerande påverkan. Det här är liksom viktiga saker nu att tänka på. Det här med språket. Och varför är det så viktigt? Jo, det är därför vi måste så att säga dra med oss de som inte har kommit med så lätt. Och då får man liksom inte tro att det går jättemycket bättre om man använder sig av ett oprecist språkbruk. Nu höjs kraven på språkbruket alltså. Nu får vi inte skjuta halvbom. Vi måste ha högre precision allt eftersom alltså. I vår beskrivning. Vi måste ha skarpa avgränsningar i den meningen. Vi får tänka på det de inte tänker på helt enkelt för att kunna leda det här rätt. Man skulle kunna elaka sig, vi får tänka lite åt dem i den meningen. Även om man inte kan göra det så. Men vi får så att säga tänka på vilka signalvärden vi kommunicerar. Ordentligt, mera noggrant. Kanske läsa eller korrekturläsa en gång till. Ja, ja, ischasch. Så är det ju. Ja. Och, ja. Vad ska man säga? Så då, ja.
hur svårt kan det egentligen vara då att förstå att tilltal i pluralis niform är mer generellt beskrivande begrepp innehållsmässigt än vad duvandet och därmed också mer neutralt alltså. Alltså ge mindre möjligheter till självidentifiering och sådär. Och här gör jag mig alltså medvetet svar skyldig då för, ja, för det passar uppenbarligen artikelförfattaren i den här artikeln som är här under då väl att trots ovan uttrycka sig i termer av att man inte kunde, och man i det sammanhanget får man ju se som ja, inte någon genusfråga utan man får det som en hyfsat generellt beskrivande ja, sätt att uttrycka det här på. Alltså, vilket nog ändå måste anses rätt hyfsat generellt. Alltså, gällande beskrivande sätt att uttrycka någonting som inte var möjligt ens för någon alls kanske då. Eller hur fan menar man liksom? Det här är ju liksom en lek med orden. Nu har vi kommit in på ja, så att säga, den plan där man så att säga, använder sig av det här. Och då kommer den här artikeln och så här att ja, när man känner till hur besvärligt det en gång var att välja tilltal förstår man också det geniala i att använda svenskans alla möjligheter i passiv form och expletivt det, vips, så slipper man välja mellan du, ni eller herr marknadsinstitutsdirektör. Ja, får det lov att vara ett expletivt det alltså. Det finns en särskild sorts fras som är mycket vanlig i svenska språket men svår att direkt översätta och ibland grammatiskt komplicerad. Några exempel på denna sorts fras är vad får det lov att kosta eller vad får det lov att vara? Hur var numret och var det bra så? Vi kan kalla dem för titulationsundvikande artighetsfraser och denna lycka är en hyllning till det här eller den här artikeln ska man säga så här. Nu börjar liksom man driva upp det här på språkbruksnivån alltså, eller med språkbruksnivån alltså. Ja, det börjar som så mycket annat med svensk språkhistoria med tyskarna. Det tyska inflytandet på svenska språket var starkt under 1500- och 1600-talet. Men när även då när franskan tog över som modespråk på 1700-talet fanns det ett inflöde av tyska seder och språkbruk. Och det tyskeriet som en insändare i tidningen Freja år 1840 beskyller för att titulationssjukan blivit allt mer spridd. Alltså det här med mormor sa, det här är då direktör det och det och det här är tandläkare det och det och sådär. Hon lät alltid sådär alltså. Och man blir galen på det där alltså. Och det har allenast skapat ett litet universum av blott rang, heder och värdighet utan därjämt till följd av bristen på tilltalsord framfött den löjligheten att titelväsendet gör tjänst även i stång utom ämbetslivet alltså. Ja, kunde man inte bara säga du då, undrar kanske någon nu här. Nej, det kunde man inte eftersom du på den tiden såg som ett mycket intimt ord alltså. Ja, alltså lite mera så, det här är ju liksom, men man försöker då vrida på det här lite grann i den här artikeln, det är det som är själva poängen alltså. Och vad ska man säga, det såg som en mycket intimt ord, alltså man använde knappt inom familjen om ens då, alltså åtskilliga vittnesmål finns från folk som aldrig tilläts duva sina föräldrar och mellan nära vänner och älskande, alltså där kunde man säga du och möjligt, men man kunde ju sagt ni då, menar kanske någon, men som möjligen är så ung att den inte tror att vuxna människor idag tycker om att kallas ni, man tycker inte om det alltså. Och ja, vad ska man säga, neutralt tilltal är väl som det är va, tips, det finns nästan ingen som tycker om det, ja så där kanske, men det här har man ju liksom planerat över tid och efter ni-reformen kom du-reformen. Och vi delar ju om det här på Facebook-sidan här. Och det får man nog faktiskt tänka sig nu att jag glömde torka ögonen i början här, kom jag på sen. Ja. Det här är ju liksom någonting som ingår i planeringen, så att säga. Den här mentala träningen. Man har inte missat det här på något vis, alltså.
Skolan har inte... Liksom, det här är fundamenta i de sammanhangen. I de här, alltså, vad har ett ord för värdeladdning för individen? Alltså signalvärdet. Vad är det för signalvärde man förmedlar? Eller kommunicerar? Det här är liksom... Jag tror det har att göra med det här moderna krigets helt avgörande del, alltså. Mm. Har man inget språk så... Då är det som det är, liksom. Ja, faktiskt. Ja, men det kunde man i alla fall inte heller, eftersom ni var ett ord som oftast användes nedåt, säger man då här. Och det är väl... Är jag inte säker på, alltså. Så... Det där är nog lite skjuta från höften ändå, alltså. Mm. Ja. Faktiskt. Det där är udda, alltså. Man fick finna sig i att titulera god dag, herr marknadsinstitutdirektör, fick man säga. Vill herr marknadsinstitutdirektör ha en fördrink, eller föredrar herr marknadsinstitutdirektör att gå direkt på maten? Vad vill herr marknadsinstitutdirektör i så fall ha från menyn, alltså? Och ja, genialt att använda svenskans alla möjligheter i passiv form och expletivt det, alltså. Det där är ju lite sådär konstigt. Man kan väl säga så här, att försöka hålla sig objektiv. Det är någonstans så att... Det är att försöka att inte vara subjektiv. Det är en strävan, en riktning i det här. Mm. Spelar det någon roll om det är du eller ni eller vi? Eller jag? Mm. Som tilltalsform. Vilket ger det mer generella intrycket. Mm. Mm. Kan man ha tänkt på det här? Kan man ha använt det? Utnyttjar det rent ut? Ja, jag vet inte. Det vet jag visst det. Men ja, det tog hundratals år för svenskarna att komma fram till du-reformen som genomfördes 1960- och 70-talet där. Och när det skedde drog en kollektiv suck av lättnad genom landet. Ja, precis, alltså. Mm. Kan man ju tänka sig att man tycker på somliga håll. Ja. Äntligen visste vi hur vi skulle göra. Ingen behövde i sitt tilltal fundera på vem som hade högre eller lägre status än någon annan. Vem tog illa upp över att kallas ni? Eller vem tyckte att man var allt för personlig med sitt du, alltså. Mm. Dagens ungdomar har fått för sig att det är artigt och nia. Mm. Ja, man kan väl säga att det är i alla fall mer generellt och därmed mer neutralt, det kan man väl säga. Så får man väl dra sina egna slutsatser då. Tilltalsproblemet var nu avhjälpt, men fraserna bestod, och tur är väl det nu när dagens ungdomar som inte växte upp ens i ekot av du-reformen, ja, suck av lättnader, har fått för sig att det är artigt och nia. Nu läser de den här artikeln, alltså, samtidigt som det i deras verklighet tycks råda konsensus om att ni är det artiga och ordet att använda till kunder i serviceyrken. Ska det nia när de frågar om nästa kund vill köpa en påse? Ja, ska de dua? Svaret från skribentens håll här, eller författarens håll, och de allra flesta som den har pratat med, den kvinnan här, och om är det rungande dua? Ja, men det är ju klart att det journalistens plikt i de här sammanhangen att upprätthålla det här systemet. Så ja, som sagt, så länge man kan ska man väl kanske hålla det så generellt som möjligt. Mm. Man springer bort sig i specialismens irrgångar och missar, så att säga, hela skogen för bara träd, alltså. Mm. Det är ju så, alltså. Ja. Eller också kan man ju säga, får det lov att vara en påse och därmed haka på våra gamla etablerade uttryck för att slippa välja. Och
som sagt, det här är tänkvärt nu alltså. Det här var på i Svenska Dagbladet igår då. Och det kan man ju säga, ja, som sagt, det här med Johannes evangelium tog jag upp då. Och ja, som sagt, det här är ju lite speciellt, alltså kapitel 18. Och det där kan man faktiskt reflektera lite över nu avslutningsvis här. Och man kan ju säga det lite med påsken här då, kan man ju säga också. Men ja, och vi tackade Athanasius som uppfann jultomten för den här julklappen med ett fritt internet då till exempel. Mm. Det är en tidig julklapp från Donald Trump här att säga att det är, ja, någonting som kommer att inträffa här nu inom en inte allt för avlägsen framtid, dock senast 2024 då. Ja, och Athanasius införde då det här, eller helgonförklarade Sankt Nikolaus, han som blev jultomten sen, så bara så menar, hängde ihop det här. Och ja, farmor hon skrek ju i alla fall alltid då när någonting var fel då, i helvete, skrek Pilatius, eller Pilatus, enligt farmor i alla fall var det. Så det tror jag, vet inte om han skrek riktigt, men det kanske är så. Ja, jag är inte lika beläst som hon var i de här sammanhangen, men det är i alla fall. Ja, Johannes evangelium kapitel 18 då, och Jesus har just blivit tillfångatagen, han har förts fram för stora rådet och förs sedan vidare till landshövdingen Pilatus. För man önskar döma honom till döden alltså. Pilatus har ett förhör med Jesus och för han förstår inte riktigt varför Jesus blivit förd till honom helt enkelt. Och det står så här att läsa då att Pilatus gick tillbaka in i pretoriet och lät kalla fram Jesus och frågade, är du judarnas konung? Jesus svarade, säger du detta av dig själv eller har andra sagt det om mig? Pilatus svarade, jag är väl inte jude, det är ditt folk och översteprästerna har överlämnat åt mig. Vad har du gjort? Jesus svarade, mitt rike är inte av denna världen. Nej, och det kan man väl säga, hans rike är inom honom då. Det är ju hans själ då, så det är inte mer med det. Och om mitt rike vore av den här världen hade mina tjänare kämpat för att jag inte skulle bli överlämnad åt judarna. Mm. Nu är mitt rike inte av den här världen. Ja, Pilatus sa det, du är alltså en konung. Jesus svarade, du säger själv att jag är en konung. Ja, för att vittna om sanningen alltså. Och är jag född. Och därför har jag kommit till världen. Var och en som är av sanningen lyssnar till min röst. Och Pilatus sa det till honom, vad är sanning? Efter att ha sagt detta gick han ut till judarna igen och sa till dem att jag finner honom inte skyldig till något brott. Nu är det sed att jag frier en fånge åt er vid påsken. Vill ni att jag ska frige judarnas konung åt er? Då skrek de, inte honom utan Barabbas. Men Barabbas var en förbrytare. Vad står det här egentligen för någonting? Det kan man fundera på så här till jul, tycker jag. Det tycker jag är viktigt att fundera på. Faktiskt alltså. Det är elefanter i rummet i massor. Det kan man säga. Det står hur mycket som helst alltså. Det är konstigt alltså. Det är konstigt. Ja. Överrocken förlängs. Den går att snubbla på. Ja. En ansvarig åkte på älgjakt med GV. Polischefen håller på med hållhakar. Donald Trump säger att internet ska bli fritt. Konstigt. Då är det fredag. Då är det slut på fredagsmyset. Och ja, vi önskar varandra en trevlig fredagkväll, så hörs vi senast på måndag.
Men jag tror att det kommer hända grejer i helgen. Men i alla fall, senast måndag hörs vi. Okej, trevlig helg.